det något du skulle gjort annorlunda? Massor. Vart är du på väg? Jag är på väg till ett fängslande uppdrag. Jag vet inte hur mycket filmvan du är, men vi är ju i en film nu. Let's get to work to get the good things done. You see the sun will shine. Let's get to work. Let's get to work to get the good things done. You see the sun will shine. Hey, let's get to work. Hallå där! On the road again. På väg och träffa en spännande och spännande och modig tjej. Hon har blivit nominerad till både årets chef och årets HR-chef. Hon har lett många olika HR-organisationer och har jobbat ett antal år på den här arbetsplatsen som hon är på nu och fått den att blomstra. Så det ska bli lite halt idag. Så safety first. Lugnt och fint. Se fram emot att få köra henne till jobbet. Hej! Let's go to work! Jajamän Lena, kom in! Hej! Vilket busväder! Hur? Fantastiskt ju! Det här är Lena, den snöigaste dagen Som vi har på valt. året. Ja, precis. Okej Lena, vad har du för morgonrutin? Ja, alltså jag är ganska seg på morgonen. Ja. Jag vaknar gärna tidigt, ligger kvar, läser tidning och bara softar. Och sen alltid en kopp kaffe så fort jag stiger upp. Okej, så lugn start, det är viktigt för Lena. Ja. Vi är ju på väg till vilken arbetsplats då? Vad jobbar jag? Ja, Jag är fortfarande på Arbetsförmedlingen just det. idag. Du är på Arbetsförmedlingen idag. Ja. Låt oss berätta lite senare nästa gång jag kör dig, vad jag ska köra dig då. Det blir långt. Du, hur länge har du varit på Arbetsförmedlingen? Ja, men jag har varit på Arbetsförmedlingen sedan 2018, i juni. Ja. Har du varit arbetslös någon gång? Ja, 2 månader. Okej. Ja, men det här var ju precis när jag var nyexad, barnen var födda och så skulle jag ut på arbetsmarknaden efter att jag hade gått min utbildning. Ja. 2 månader. I samma veva blev jag erbjuden 2 jobb. Okej. Ett på Försäkringskassan Mm. och ett jobb på Arbetsförmedlingen. Okej. Då tackade jag nej till Arbetsförmedlingen. Den gången. Vad är det bästa med Arbetsförmedlingen som arbetsplats? Massor. Ja, men först och främst det är ju samhällsuppdraget. Ja. Såklart. Du förstår ju den friheten man kan få när man får ett jobb. Att vara egenförsörjare. Och den friheten som man kan få med det. Så att samhällsuppdraget är ju topp 1. Och det är verkligen det som är mest attraktivt hos oss. Högre syftet. Högre syftet. Och det är verkligen det engagemanget som finns där är ju fantastiskt kring uppdraget. Ja. Och sen såklart alla mina kollegor. Hela myndigheten, det är ju fantastiska människor. Men Lena, vad är det mest spännande med att leda HR-organisationen på Arbetsförmedlingen? Ja, men myndigheten har verkligen utmanat. Vi har haft Sveriges största varsel med 4 500 som fick lämna oss. Vi har reformerat i grunden när januariöverenskommelsen kom på plats. Vi har jobbat hårt med digitalisering. Så att det har varit ett rätt stor förändringstryck på myndigheten och allt i detta. Och sen kom ju pandemin och hög arbetslöshet och vi kan bara fortsätta. Ja. Allt detta är ju väldigt mycket komplexa personalprocesser som behöver hanteras. Så utmaningen det har varit liksom att möta verksamhetens behov, hjälpa till att göra de nödvändiga förflyttningar som vi behövde göra och samtidigt säkra leverans, säkra processer i framkant, rättssäkerheten, digitalisering även på HR. Så det har varit rätt
många utmaningar, men det var jättekul. Så väldigt mycket förändring och utveckling. Mycket förändring och utveckling. Och vad skulle du säga är det du är mest stolt över att ni har åstadkommit? Ja, men trots det hårda förändringstrycket så tycker jag ändå att vi har kunnat skapa oss en riktning om vad vi vill, vart är vi på väg, vad vill vi vara som arbetsgivare, hur vill vi att våra people ska uppfatta oss, hur vill man ha upplevelsen på Arbetsförmedlingen, och liksom brutit ner ett antal aktiviteter, åtgärder, målsättningar och har levt upp till det. Så våra liksom HR-data är ju all time high. Men det har varit så det är jag målet, nöjd. riktningen är jag nöjd med, verkligen. Och sen att vi har bidragit till den förflyttningen, såklart, vi har möjliggjort den. Och sen att HR-avdelningens kompetenssammansättning är ju underbar. Ja, det har varit en förflyttning också. Ja, Den kompetenssammansättning som ser ut idag gjorde ju inte det när jag kom. Nej. Så både förändring på HR, som du säger, men också den här målbilden. Så att folk vet vart är vi på väg. Och vad skulle du säga var de största utmaningarna eller motstånden till den här förflyttningen? Utmaningarna var ju att göra allt det här samtidigt, tycker jag. Att både möta verksamhetsbehov och göra en intern förflyttning på avdelning. Men också ovanan när jag kom till Arbetsförmedlingen att vi vill ha en riktning för arbetsgivararbetet. Vi vill ha en riktning för hur vi vill upplevas på Arbetsförmedlingen. Då satte vi one-liner, en tillitsfull, utvecklande och inkluderande arbetsplats. Just det. När vi liksom kom dit och fyllde med en strategi och med aktiviteter så var det också en stor motstånd. Vad ska vi ha det här till? Och man var ju inte van vid det. Nu i efterhand så kan vi säga att det har ju tjänat oss väl att ha haft det. Att vi har haft en inriktning som vi har kunnat bryta ner och jobba utifrån. Ja. Och just den här strategin som jag fick vara med på den resan. Just det här att du hade både modet och uthålligheten att när kanske inte organisationen såg behovet från början, att du tryckte på. Nej, men jag begärde det uppdraget av min chef, av generaldirektören. Så jag ville kunna sätta den här strategin. Och parallellt med det så jobbade vi ju med kundstrategin, hur vi skulle möta kund. Så det passade ju oss ganska. Och samtidigt skulle vi också ta fram en strategi för hela Arbetsförmedlingen i framtiden. Framtid och samtid, Arbetsförmedlingen som styrelsen skulle ta. Så det följer bra ihop, men det fanns ju ett litet motstånd att det här skulle kunna konkurrera mot varandra och vad är viktigast? Och det är ju inte tal om något annat. Uppdraget är viktigast, kunden är viktigast. Men vi måste ju möta medarbetare på samma sätt som vi vill också möta kund, och de där behöver ju liksom lira bra ihop. Vad vill vi av vårt uppdrag? Och då behöver vi medarbetare jacka in i det och förstå det. Jobba mot helheten och förstå sin del i det. Ja, för jag tänker att när en del då av verksamheten sitter och jobbar fram en kundstrategi så är det ju verkligen viktigt att people-strategin jackar i. Alltså hur skapar vi den här kundupplevelsen som kundstrategin pratar om? Och processen då som vi tog fram den här strategin. Vad tycker du om du reflekterar kring det? Ja, jag säger ju bara ett ord. Alltså det var ju motstånd. Ja. Tur att du går igång på motstånd. Ja, det gjorde jag ju. Nej, men jag trodde på den här, jag trodde på det här för jag saknade ju det. Vad ska jag jobba mot? Vem är vi? Fanns ju inte. Så att verkligen. Men hur vi har jobbat ihop. Det vet du. Vi involverade rätt mycket människor. Ja. Det var viktigt. Ja. Det var ju inte någonting som HR-avdelningen satt och snickrade i. Nej. Utan vi tog hjälp av i olika workshops av olika målgrupper på myndigheten. Medarbetare och chefer och olika organisatoriska delar. För det är olika också. Det är en stor organisation. Så involvering var ju viktig. Ja. Förankring var ju viktigt. Och vi förankrar i många olika led. Ja. Och vi kom till ett läge när motståndet var ju lite större. Yeah. Och då kände vi, vi hade ju också, det sammanföll med ett chefsmöte där vi skulle prata om kompetens och kultur utan att man hade fokus på det som hade kommit fram från strategin. Men då passade vi på där. Yeah. Och jobbade ihop med cheferna kring hur man såg framtiden och passade vi på, liksom, det blev en interaktion där kopplat till strategins innehåll.
Men jag tror att många organisationer, om jag ska bara reflektera lite, lägger lite för kraft på förankringen. Att få med sig folk under vägen. För då blir det mycket lättare sen med implementeringen. Och just implementeringen sa vi ju, den här strategin vänder inte sig till varje medarbetare eller varje chef och har den i handen, utan det här är en myndighetsstrategi och varje chef som har en organisatorisk del behöver också själv fundera på vad innebär det här för mig och vad tar jag till mig av det här. Samtidigt såklart så har vi på myndigheten och från HR-avdelningen aktiviteter som ska mappa in. Ja. Sen hade vi ju också en ambition, Lena, att förpacka det här. Ja. Hur gick det för oss? Ja, det gick inte precis lika långt som vi har velat. Men det beror ju också på att myndigheten har ju en utmaning kring hur allmänheten, hur olika externa målgrupper ser på myndighetens uppdrag. Så vi har ju ett jobb fortfarande som pågår där vi behöver sätta myndighetens position. Ja. Och förankra den brett. Och när vi har gjort det, då kan vi jobba mer med paketeringen lite till. Där liksom grafisk formgivning och tonalitet och de här bitarna kan komma. Men jag är övertygad att vi kommer dit. Ja. Men det är väl också viktigt att på en sån här resa som ändå tog 2-3 år så är det vissa bump in the roads liksom. Ja, det får man räkna med iskallt. Det här med att hitta fram till kommunikation och få dem att förstå att HR behöver kommunicera och förpacka liksom medarbetarresan och vad strategin betyder. En sak som jag tyckte var spännande när vi gjorde den här genomlysningen av medarbetarresan var ju att kring att behålla medarbetare så förstod man på cheferna att de var väldigt glada när folk lämnade Arbetsförmedlingen för ett annat jobb. Ja. Och det tyckte jag var lite besynnerligt. Ja, men jag tror att det är vår paradox. Ja. För vi jobbar ju för att folk ska komma till ett nytt jobb och ska försörja sig och liksom växa och utvecklas som man också gör med ett jobb. Och då blir ju också att vi har bilden om att även våra medarbetare ska få komma till någonting bättre. Men hallå, det är ju jättebra här, vi ska försöka behålla. Ja. Så det där blev vi lite varse om. Ja, men det var en intressant paradox att ert uppdrag är så starkt så att man också ser nästan uppdraget in i organisationen. Lena, det är värsta snökaoset. Då ska vi se vad de har för kaffe här. Då. Vad är du för kaffeperson? En cappuccino till mig. Yes. Cappuccino till dig. Ska jag ta en cortado? Ja, det är bra grejer. Det är bra grejer. Då ska jag ha en mindre kopp. Cortado. Vad skulle du välja här inne? Nej, men jag ska inte välja något. Nej, men om. Åh, herregud, massor. Den där. Är det med och äpple eller? Ja, jag vet inte. Precis. Vad skulle du välja? Jag tror det här är någon med kardemumma. Ja. Tosca. Hur är det med socker för dig? Periodare. Oj, men var det här allt i min? Nej, det kan det inte vara. Nej. Vad tog du för något då? Cortado. Ja, det är ingenting det. Okej. Det är mindre än espresso. Okej, men... Det var lite mjölk i Ja, det är det. Ja. Så här. Pupp, det är en liten rackare. Ja, men jag tar det som en shot då. Du, nu fick vi en kaffe här och Det var gott. nu ska vi ut på motorvägen igen. Och vad skulle du säga har varit lärdomarna nu från tiden på Arbetsförmedlingen? Ja, men det går att göra stora förflyttningar. Ja. Ja, om man vet vart man ska så går det att göra förflyttningar. Så det ska man ha klart för sig. Sen i det här finns ju alltid både rädsla och motstånd. Ja. Rädslan utifrån, vågar vi och vad kommer det här att hända och vad innebär det och vet vi vad blir det för konsekvenser, risker och allt det här. Ja, men det får man jobba med, tänker jag. Motståndet, det är den som vill minst kan sätta en agenda. Det ska man notera, men man ska inte låta sig fastna vid det. Så länge man har sin ledningsgrupp med sig, sin chef med sig, då behöver man jobba på. Och det finns en förväntan. Det är klart att vi ska göra bra verkstad och verksamhet. Ja. Är det något du skulle gjort annorlunda? Massor.
Ja, men vad vore en utan reflektion, eller hur? Finns Det är säkert- viktigt. Ja, det är viktigt. I en stor HR-avdelning behöver du ha ett kommunikativt stöd. Ja, Dels finns det mycket content inne på en HR-avdelning, dels är det mycket kommunikation inom och ut och utanför. Så det behöver man. Det skulle jag ha gjort mycket tidigare. ja. Nu har vi det på plats och det, liksom, man ser direkt skillnad. Vill man nå ut bättre så är det där bra. Ja, men det är ju så otroligt mycket av HRs produkter inom citationstecken, processer som måste ut till sina målgrupper. Både inom organisationen och sen utanför. Ja. Så det här med kommunikation, det tycker jag är underskattat ibland. Du, din tid på Arbetsförmedlingen börjar nå sitt slut. Vart är du på väg? Jag är på väg till ett fängslande uppdrag. Nej, skämt åsido. Jag ska till kriminalvården. Ett riktigt utmanande uppdrag. Och du kommer leda HR-organisationen där. Jag kommer ha samma roll som jag har på Arbetsförmedlingen. Jag kommer vara chef för HR-avdelningen. Och kriminalvården är ju en spännande expansion, tyvärr. Men desto viktigare att skapa tryggheten i samhället för oss andra. Men också att bryta onda cirklar om man kommer ut på andra sidan. Hitta ett jobb, försörja sig själv. Så de här 2 uppdragen är ju riktigt viktiga. Arbetsförmedlingen och kriminalvården på olika sätt. Också starkt högre syfte. Ja, visst. Så kriminalvården, stor utmaning Ja. framåt Ja. på många olika plan. Du, jag får en känsla lite av att det här med tuffa uppdrag är någonting som du dras till. Ja. Ja, men jag gör ju det. Jag är verkligen utvecklingsorienterad och jag gillar att gå in när det är komplext, när det är lite svårt, när inte alla svar finns på plats. Utan jag gillar att vara lite arkitekt. Jag borde kanske ha blivit arkitekt en gång i tiden. Ja, men jag gillar komplexiteten och fundera ut hur skulle man kunna ta sig an. Sen är inte det här min egen, utan det är klart att jag gör det tillsammans med alla andra och tar vara på alla andras tankar och idéer och så. Men jag gillar det, verkligen. Varför tror du att du gillar det? Nej, men nu kommer vi till mer så här en värderingsfråga. Under liksom mitt liv har jag sett både det ena och det andra, och jag vet ju att välfärden är ju vårt liksom yttersta skyddsnät. Det är liksom väsentliga delar i samhället som behöver finnas när livet inte riktigt har gått som man har tänkt sig. Ja. Och därför tycker jag om offentlig sektor. Jag tycker om att jobba och göra skillnad och göra nytta och göra det på ett effektivt sätt utifrån skattepengarnas liksom, syfte och så. Så att, det finns ett stort värde i det här som vi behöver värna, men tyvärr också som nyttjas och utnyttjas med välfärdskriminalitet och de delarna. Så att, här finns det ett stort skyddsvärde som vi behöver värna i samhället, tänker jag. Ja. Lena, har du vad skulle du säga är din... Där skulle jag åka. Där. Men jag åker här. Dold superkraft, Lena. Har du en sån? Ja, jag har det. Jag är rätt modig, måste jag säga. Ja. Ja, jag är modig, jag tycker det. Och sen är jag uthållig. Ja. Om man väljer så här en löparegren. Ja. Jag är mer en maratonlöperska. Kanske också den här ultramaraton, det tror jag. Ja, men jag håller ut. Ja. Ja, jag gör det. Det behöver man i de roller du har varit inne i också. Något som få vet om dig? Jag kan 5 språk. Okej. Hjälpligt. Vadå, du kan... Ja, men jag, såklart svenska och engelska, franska är jag bra på, riktigt bra på. Sen kan jag köksarabiska. Ja. Ja, jag klarar av att göra lite beställningar och sådär. Jag kan knäcka läsningen något, men det har bara blivit sämre. Ja. Och sen kan jag lite syrianska också. Okej. Nu kanske de som lyssnar på mig kommer säga, nej det gör du inte alls. Men jag säger det. Ja. Alltså det här väglaget. Men du är riktigt bra förare, måste jag säga. Jag känner mig trygg. Ja, vad bra. Ja, men vad bra. Jag tänker att hur jag kör är viktigast. Och sen att jag kommer ihåg vilka frågor jag ska ställa för vara nummer 2. Du, har du någon sån här, det man kallar guilty pleasure, som du skäms över att du älskar? Ja, det har jag.
nu kommer så här 2 sidor av mig komma fram. Ja, men dels samlar jag på vintage champagne. Aha. Så att jag köper såna här flaskor och sparar hemma. Men jag dricker inte dem. Och det kan man också fundera, för att jag är snål. Men jag tänker att jag ska göra en förmögenhet på det här. Jag ska sälja dem om några år. Så får Och vi gå i se. pension. Och gå i pension. Så se de där champagne. Ja, jag öppnar så här och kollar och njuter och så stänger jag. Jag dricker skulle ha svårt att inte öppna dem. Ja. Men där är du Där är jag. duktig. Du och sociala medier, hur går det ihop? Det går inte bra ihop. Varför då? Min dotter sa igår så här: mamma, du behöver gå på rehab. Du är Instagrams knarkare. Du sitter själv och skrattar på dina reels. Och du följer massa konton. Det händer inte så mycket av det du gör. Jag ligger själv hemma så här. Vad fan. Och så skickar jag dem till dem, så tycker de inte att de är lika roliga. Jag vet inte hur mycket filmvan du är, men vi är ju i en film nu, kan man säga. Så om inte du skulle sitta här och vara dig själv, vem skulle jag ha i bilen som spelade dig? Ja, vem är precis lika snygg som jag? Nej, jag skojar. Nej, men självklart, ja! Angelina Jolie. Såklart. Vem annars? Känns helt Helt självklart. naturligt. Ja. Ja, men hon är ju också en tuff tjej. Och nu har det slutat snöa. Perfekt. Det ser ut som vi är i Norrland. Så där. Fram till dörren. Vilken service, va? Tack så Yes. mycket. Stort tack, Lena. Tack själv. Vi är framme. Ja, tack för den här resan. Så där, nu har vi lämnat av Lena på Arbetsförmedlingen. Det jag tänker utifrån samtalet med Lena är bland annat vikten av att genomlysa och jobba med medarbetarresan. Företag är ofta duktiga på att jobba med kundresan för bästa möjliga upplevelse. Det är också viktigt mot medarbetarna. Allting från hur du attraheras, rekryteras, introduceras, fortsätter växa och engageras till också ett schysst avslut. Så att vi skapar en röd tråd. Ha det gott allihopa. Vi ses! Let's get to work to get the good things done. You see the sun will shine. Let's get to work. Let's get to work to get the good things done. You see the sun will shine. Hey, let's get to work. Core work, work,